ändå ganska länge med. Ja. Tills någon bara, det där är ingen vanlig buske. Du bara, vänta lite nu. Åh, jag håller på att sätta upp håret. Does it look good? You can tell because you don't see me. It does look good. Hej och välkomna till en ny video. Vi ska köra en spelvideo, jag och Maria. Tack. Det är något som händer. Vad är det som händer? Mm. Ah! Oj! Jag startar fel! Vänta, vad är det här? Vad är det här? Jag har invitat dig. Men hur ser man hur många man har dödat och sånt? Där! Vars tryck du? På locket? Helt... Nej. Mm. Care. Jag kan inte säga det på engelska. Jag tror jag vet vilken du menar. Den sista. Jag törs inte ens prova att säga det där. Nej. Carrere. Nej, ska jag. Oj, nu han... Va? Carrere. Hur går jag tillbaks där? Replace profile. Jag har dödat en. Vad betyder eliminations? Det är väl kills. Ja. Jag har eliminerat. Eller nej, hur säger man? Jag har 5 sådana. På solo. Jag har en på solo. Jag har 2 på duo. Jag har ingen på... Jag har en på squad. Jag har en squad. 0 duo. Och så 5 elimination. Alltså inte... Oh, gud. Ja. Ja. Det gick inte. Vi kör bara du och jag. Inget så här andra. Ja. Är det bara att klicka på redo? Mm. Nej! Ingen matchmaking. Nej! Jo. Va? Oj, jag vet inte. Jag tryckte på ready. Jo! Jag tryckte på ready och jag tänkte bara, nej vänta, nu startar jag spelet. Bara, just det, du måste också trycka på ready. Vart är du? Oj, nu. Någon som slår mig. Åh, jävlar! Oj. Vad hände? Fortbik. Ja. Oj. Hur ska vi? Kolla, det är värsta såhär Dusty Riot. Vi måste gå dit. Ja. Vi kommer dö. Jag bryr mig inte. Var nu? Oj, det är någon som flyger ner dit jättefort. Det är jag. Nej, ska. Jag tror inte det här är så bra idé. Det är ganska mycket folk här, tror jag. Det är ingen här nu i alla fall. Men om jag ställer mig i mitten? Men hallå, tänk om vi inte tas upp sen. Ja. Eller vänta, det är väl bara en... Varför du? Det är jättemycket folk här. Tror jag. Alltså jag kommer inte ihåg hur man spelar det här typ. Jag vet knapparna. Jag har en pistol. Ett vapen. Jag har också. Alltså, jag flyger rädd alltså. Alltså... Det där? Jag vet inte. Hjälp mig! Alltså! Hjälp! Nej! Vi hann inte ens undersöka. Dog du också? Ja, jag dog före dig. Ja, jag var helt inne i mitt. Men det var första matchen på länge. Och vi chansade väl med att hoppa ner där också. Ja. Så kan det gå. Det var ju kul. Jag trodde precis att det var massa vapen som flög runt, men... Sen kom gubbarna fram. Och osynliga först. Vi åker till... Var ska vi? Mm. Dit? Ja, så då hinner vi kanske landa. Jag hittar ett vapen! Jag ser dig. Åh nej, är det en sniper? Nej! Jag hatar snipers. Men det är kul. Jag är så dålig på det. Jag kan inte ställa dig på någon backe. Ja, men jag kan typ inte sikta. Alltså, jag har ingen vapen här. Ah! Varför går det inte att bygga? Jag har ju inte virke. Bra där. Grattis. Tack. Hallå, jag vill ha vapen. I don't think so. Hej! Är det någon där? Hej! Hey! What you doing? Vad är det här?
Vad hittar du för något? Oj, oh my god! Jag är lila! Jag ser det! Vad som händer? Har du typ en sköld kanske? Jag vet inte. Prova skjut eller någonting. Åh oh, jävlar! Nej. Oj! Oh! Men gud, har jag någon superkraft? Undrar hur länge den håller. Oh my god! Är du snabb på att prova springa? Flytta på dig. Det gjorde ingen skillnad med att hoppa. Nej, nu försvann den ju. Åh, den var inte alls länge ju. Fan, jag tror jag skulle hålla med spel. Ja, det hade varit kul. Ja. Fan, besviken. Besvikelsen som uppstår. Mm. Alltså, jag ville att jag bara hittat en sniper. Jag har en sån här sköldgrej om du vill ha. Där. Du kan ta den där. Okej. Okay. Tack. Varsågod. Finns det här idag? En trappa? Ah, där fanns det någon vapen. Hittar du? Ja. Perfekt. Yes. Jag vill bara gå och slå på allt. Oj. Oh, en kista! Oh, vad är det där? Vad är det där? Vad är det där? Vad är det där? Jag har inte fattat någonting. Alltså de verkar ha hittat, alltså det verkar vara nya grejer. Eller så är det bara grejer vi inte har sett än. Ja. I can see you. Where are you? Alltså vi typ står och bara siktar på den. Inte under på att vi typ dör på en gång. Så var det ingenting här. Vart? Oj. Oj. Men du, vi är ju innanför ringen till och med. Ja, det är ju asbra. Mm. Va? Ah, oh! Jag gillar att vi inte ens såg den. Man hörde ju ingenting heller. Jag kan inte ta den där. Jag kan inte heller. Jaha. Bort med dig. Nej, vänta, det var inte den jag skulle ha. Det var... Jag kan... Va? Backpack full? Ja. Men jag har ju plockat ner bort något. Ja, nu! Ja. Jag drack den när jag fick av dig nu. Va? Jag kan inte dricka den. Inte. Nej. Var det du som sköt? Ja. Tänkte om det var någon här. Ska jag testa att dricka den? Ja. Nej, det går inte. Vad som händer? Oh, det är någon här! Nej, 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 nej! Maria, vad ska vi göra? Vi måste vara tysta. Ja, stå still. Det är en kamera där. Var? Där. Är någon... Åh oh, gud, jag blir nervös. Yes. Oh, akta dig! Hjälp! Hallå! Vart är de? Men kom hit! De var bakom. Fan, de var ju två stycken. Åh. Fan, vad dålig vi. De skiter mig i ryggen och så bara... Vad skär de? Så jävla dum. Åh. Jaja. Vi hann ju samla grejer i alla fall. Ja, det är kul om man hann göra någonting. Boom, tjika, boom. Det är gott med chips. Japp. Japp. Fuck off and die. Du var för ful för mig. Och din morsa går för en hundring. Du sa det rakt in i mitt face. Ooh. Vad vill du ha? Åh, oh, titta! Vi hamnar bredvid varann. Nämen. Hur var den dansa?
Vars rök du? B. Det här var en annan än vad du hade. Oj. Vi bara... Ska vi... Alltså jag tycker vi borde hoppa på vänster sida. För jag tänk... Det kan hända att folk hoppar där det är som är närmast liksom. Ja. Oj. Alltså kan vi inte hoppa typ hit kanske? Det känns som ett... Ja. Otippat ställe. Hejdå. Nu hoppade jag. Bye, jag med. Vänta, jag är förvirrad. Fel håll. Jag behöver inte vara svaret. Jag är lite långt borta, känner jag. Oh my god, det är typ... Jag tror att det går bra. Det är några som kommer landa här. Eller en. Det är två. Tre. Varför ser jag bara dig för? Vart är du? Alltså, vi landar. Han är under mig. Hallå, hur kunde du landa före mig? Jag hoppade så jag före. Det är till där, Mia! Va? Det är till där, för vi är i. Ah! Fan, spring. Jag ska döda dig! Aj! Hjälp! Nej, dog du? Jag är död redan, för han kommer hinna ikapp mig och döda mig. Fan, jag måste bort därifrån. Hjälp. Där dog jag. I'm died. I died. Jag kommer dö. Alltså, du döda min där hackan. Ja, men... Alltså, är det här... Kaos. Nej. Jag är på väg att dö. Alltså, kolla livet ändå. På. Hon hade bara 20 kvar. Jaha. Typ. Ja. Jag tror att vi ser 20 kvar. Ja, jag tror det. För det är 100. I think so. Fuck off and die. Du är så ful för mig. Och din morsa går för en hundring. Så det är klart inte så. Och vill inte ha. Vad vill jag här som är nördigt mån för hundring? Fan, du har det. Jag typ hoppar efter. Hallå! Oj! Nej! Nu ska vi... Där. Nej, där. Vad är det där för något? Ja. Var det där någon gång? Nej. Visst har vi inte det? Jag tror inte det. Men jag kan säga att vi är nog inte ensamma. Är vi inte? Fast det var någon som hoppade bakom mig. Eller det är två stycken där jag var ute i vattnet. Kolla. Oj. Vad fan håller de på med? Självmord. Jag har sitt vapen. Vi kommer dö. Japp. Vill du ha ett vapen? Ja. Droppar man? De är här. Jag har inget vapen. Fan, var skär de? Oj! Jävlar vad rädd jag blev! Varför springer han ifrån mig? Jag har inte ens en pistol! Dödar han! Sofia! Alltså, på riktigt. Nej! Alltså, han sprang ifrån mig och jag hade bara en hacka i handen. Han hade vapen! Mm. Alltså, vad är det här? Jag såg det. Det var konstigt. Ja, han hade ju kunnat bara skjuta mig liksom. Men han då? Vi dödade ju han. Ja. Såg du popcornen jag skickade? Ja, jag vill smaka dem men jag har inte gjort den. Mm, de är asgo. Det smakar säkert mer kryddat. Hej! Sluta slå på mig. Vi är samma gubbe. Ja. Yeah! Vart ska vi? Dit. Det läggs bort. Då kan man... Hitta en kista på en gång. Nej. Not bad.
Åh! Jag hittade också en kista. Oh my god. Man är såhär på helspänn. Ja. Nej, men jag ska inte bygga. Break down everything. Everything you see. Sofia? Det är någon här, va? Nej. Nej. Ser du var ringen är? Oj. Det är så långt borta. Ja. Kanske ska springa lite grann. Ja. Det är så jävla berg i vägen. Ja. Och det förvånar mig inte om det är någon där. Men visst är det så att, eller ja, det är en minut kvar tills den börjar liksom. Ja, det är det. Och så tar det typ ändå en stund innan den... Fast vi är ändå rätt så långt ut i kanten. Ja, det är vi. Jag tror det är någon där borta. Ser du att de håller på att hugga? Alltså, man ser ju skitbra när man hugger. Det där, nu såg jag. Fan har de på att bygga för? De ska bara springa. Ja, eller hur? Åh, vad rädd jag blev. Jag var så lite. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Det är folk bakom oss. Ja, yeah, I know. Han. Aj, aj, aj. Alltså, jag har bara 21 liv kvar. 100. Jag har ju bandage, men jag har ju inte tid och... Liksom. Mm. Hej. Jag törs inte kolla bakåt. Dåligt så långt. Johan kom hem och undrar. Vad sa du då? Vi dödade ensamma. Typ. Va? Vänta. Jag ska... Jag vet inte. Absolut. Nu springer jag bara tvärs över... Mm. Ah, kortast möjliga väg. Jag klarar. Du började springa när du sa. Nu. Jag vet inte, vart är du? Jag kommer. Men hoppa inte ner. Här, jag hjälper. Fan, du är nere. Ja. Jag gick en annan väg. Jag tar mig i den här vägen. Runt. Like. Aj! Vi kommer bara behöva springa. Vad fan? Vad fan? Sköt någon på dig? Ja, de är ju där borta. Come and help me, please! Du kan bygga runt mig. Aj! För sent. Oh, shit. Shit, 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 Sofia. Jag kan inte sikta! Nej, det är skitsvårt. Det är svårt att sikta också när man hoppar. Men annars så träffar de en, liksom. Jo. Ja, det är svårt.
What the fuck? Va? Kolla. Var det där? Jag klickade på V. Ska vi inte åka så långt bort nu? Nej. Nät mitten typ eller något. Jag tror det. Var ska vi då? Dit kanske? Ja. Oh, det är en kista här! Var? Där. Här. Vi är typ som galna. Ska se vad det finns. På ammo? Lite vapen? Jag tror jag har en bomb, kolla. Oh my god. Spränger jag mig själv då? Jag vet inte. Du kanske kastar den. Jag kan testa. Ja. Se vad som händer. Ska jag klicka på den här eller? Prova. Hur gör man då? Coolt. Jag har 3 kvar. Kan du bomba folk? Ja. Ja. Jag blev rädd när du började slå. Man är så på helspänn va? Oj. Oj. Alltså. Och det är någon där? Ja. Ja. Ska vi tälta? Ja. Kan man springa bort tälten? Vad fan hände? Jag råkar bygga in dig. Jag tänkte ta mig upp. Så här tycker jag om dig. Bam, boom! Ska jag hoppa ner i trädet? Går det? Du kommer dö! Fan! I'm coming for... Aj! Hjälp. Stanna! Så slår du mig. Jag räddade dig och spopp. Åh, vilken tid det tog. Ja. Jag vet inte om jag tar springa till det där huset. Det här? Du bara, det är bara rusa. Jag tänker att de håller på att bygga där borta. Ja. Ah! Det är någon... Jag vet inte. Ander. Säkert. Här då? Jag bara går. Vad är det som händer? Det är någon som, det är någon som kommer. Fan. Vi kan... Ja, det är den där jag fick. Gillar vi båda to... Du fick den. Oh! Oh my god! Den där är ju ascool. Yay! Kolla Johan. Men de varar inte så länge. Wihoo! De är ascool. Hello my friend! Alltså. Nej! Nej, jag måste upp dem. Yay! Ah! Nej! Ni kommer dö! Skjut dem! Skjut dem! Ja. Ah! Alltså det där kommer aldrig gå. Vad sa du? Han är skadad! Ja. Är du skadad? Ja, ja. Han ja. Också. Det är folk där, fan. Varifrån? Visa, väldigt också. Alltså, det. Han håller på att reviva sin kompis. I'm living still, living. I need help. Du lever fortfarande? Ja, jag håller på att gömma mig. Jag tror inte att det är så bra gömställe dock. Nej, det känns som att går jag dit och... Jag tror att de vet att jag är här, men... Ser du dem? Ja, men de springer ifrån mig.
Okej. Okay. De håller på att bygga sig uppåt, så om du väntar en liten stund så hinner de kanske jag ser gå. Dem. Jag måste ju fan gå runt. Nej, där kan jag gå. Ja, det får vi hoppas på det bästa. Nu! Jag kommer. Vissa hoppar runt och är väldigt synliga. Men de gav upp. Och det sjuka är att de inte dödar mig. Ja. Nu ska vi plocka. Jävlar. Åh, jävlar då. Det finns jag tror att det är en de sniper. Springer. Nej, det var det inte. Det var en pistol. Ska du ta den? Du kan ta den. Jag har fullt annars. Jaha. Eller ja, nu har jag fullt. Jag vill ha till sig nu. Det var typ nej, kul. Synd att, inte, alltså, att man inte kan nej. Plocka på sig såna här och spara. Nej. Wee! Det är ju typ ingen här. Nej. Åh, nu tog den slut. Åh, nu kommer någon igen. Hej. Eller? Jo. Tror att... Oj, jag har en sniper. Jag tänkte precis. Man bara plockar. Du ser du när du fokuserar. Om det är så nära. Ja, men det är fortfarande sniper. Jag pratar med Johan. Jaha. Varför skjuter jag med sniper för? Jag var inte beredd. Okej, var ska vi hoppa ner? Bra fråga. Där. Mm. Det verkar inte. Jag ser en kista. Oh my god, vi har besök. Nej men fan. Vilken färg har du på din mantel? Höll jag på att säga. Hallå? Vart är du? Helvete. Jag åker runt i berget. Jag vet inte vad jag håller på med. Jag har inte så landat än. Jaha. Nu. Jag läggs ner. Vad fan, du är på andra sidan. Jag är här. Det är ingen här. Det var två stycken där uppe, du vet. Jo, jag såg dem. Mm. Jag springer till den här stan. Eller det är väl ingen stad, det är med. Ja, här finns ju alla grejer. Den, nu hittar jag en pistol. Jag också. Åh nej, det är en sniper. Var det du som skulle börja säga vapen? Ja, just det. Ah! Jag har ju bara en... Aj! Ja, döda mig då. Tack. Fan. Han gick bara. Han såg det inte. Nej. Ja, oh, det gick fort. Vad hette den här låten jag inte skönt på? Vilken låt den? Den som låter sig på huvudet. Krossa alla fönster. Slå fönster och låt honom veta att inget är som förr. Säg som det är. Hallå, jag jagar dig. Var är du ens? Ah, där! Jag märkte inte ens. Hur då? Ja, men nu då? Oh my god, vad hände? Vars fan är jag?
Var ska jag? Jag är förvirrad. Oj. Jag också. Nej. Eller vad? Nej. Va? Ja, det var här. Det står en bil på taket. Ja. Den ska jag slå sönder. What the fuck? Fia? Ja. Vad är det här? Jag har sett såna där. Man behöver säkert alltså, såna, alltså typ 200 såna där metall för att kunna få den. Då trycker man bara på E. Ja, för det funkar inte för mig. Du har ju inte samlat tillräckligt. Ja, det var coolt. Nämen. Nämen, se mappar. Alltså jag hittar ett vapen. Oj, vill du ha ett kanske? Har du hittat? Det här, ja. Hur många har du? 3. All right. Åh, den där hatar jag. Jag också. Det är därför jag går bort den. Oh my god, ditt huvud bara... Blipp! Vi bara slösar en massa ammo. Ja! Oh! Jag har en kista. I don't hear anything. Maybe I have... Någonting hör jag. Den är där uppe. I found it! Nej. What the fuck? Kolla på den här! Du kan inte se den. Vadå? Vad är det där? What the fuck? Oj. Oh my god. Ska du ha det här vapnet? Jag vet inte. Ja, jag kan ta den. Ja. Jag har bara dåliga. Typ. Eller jag tycker att de är dåliga. Ska vi röra oss? Ja. Andra hållet. Ja, jag såg det. Här kan vi inte hoppa ner, då kommer vi inte. Testa. Alltså man verkar, så får man bara ammo från såna här lådor. Oj. Hjälp. Är det du som har lät? Det var jag. Nojig. Pump shotgun. Behöver du vapen? Nej, jag har 2 stycken. Jag ska droppa den där dåliga. Byta den. Ja, jag såg den precis. Han byggde där. Där. Det är en kista där, du kan ta den. Ja. Det var det jag tänkte. Så går det inte. Varför går det inte? Inte så här. Har du inte tillräckligt? Nej. Jaha. Krossa alla fans.
Här. Här är jag. Jag har inte hittat om busken. Och ingen armborst nej. Heller. Nej, just det. Alltid. Det är ju som ett bygge där borta. Det här är väl ingen som har byggt? Nej. Ja. Eller? Ja. Hur kan det se ut sådär? Julian. Jag ser några, Maria. Var? Där. Ja. På en fega vi. Nu är de borta. Det kan ju vara någon bakom också. Jag kom på det. Det låter som att de är här borta. Vi är på ett ganska bra ställe ändå. Om man kollar på ringen. Ja, faktiskt. Helt ok. Det är dåligt att om man bygger så ser folk att man är här. Alltså om vi ska springa, vart ska vi springa då liksom? Det kommer någon. Vars? Jag vet inte. Oj, oj, oj. Är de där nere? Ja. Jag ser dem. Jag tror de har sett oss. Maria, vad gör du? Döde henne? Va? Vi dödar dem! Ah, det är fler! Oh my god! Vi lyckades döda... Varför de dog? Oh nej, han är för långt uppe. Johan som spelar! Va? Johan tog över ett tag. Va? Ja. Tyckte han att du var dålig? Ja. Fast jag fuskar ju nu. Spelar du fortfarande? Nej, Johan. Vad fan? Åh, alltså. Oh, nej. De kommer inte kunna träffa mig för att jag står bakom trädet. Ja. Han kommer ner. Oj. Jag är ju typ sämsta pistolen som finns i universum. Men hallå, kan han sluta fega bakom den här? Aj. Oj. Alltså jag är... Det kan vara för en kill i alla fall. Ja. Alltså jag är ändå nöjd. Ja. Så jag hade tänkt avsluta videon här. Det var kul att spela. Vi ska ju fortsätta spela. Men... Jag ska stänga av kameran. Annars blir den här videon väldigt, väldigt lång. Jag tror vi har spelat typ en timme nu. Så det får räcka så. Så vi ses i nästa vlogg. Hej då!